Unanimous. För det är operans värld, eller inte bara dramatik och muntrationer. Det är lyriska, romantiska situationer. Och många tycker kanske att det är höjdpunkterna i ett operaverk. Kanske som exempelvis i Cavalleria Rusticana, eller på Sicilien som vi brukar kalla det i Sverige. Det här intermezzot som spelas. Alla ska gå till kyrkan på påskdagen. Och det finns där en underbar stämning. Och man hör en orgel i fjärran. Så småningom ska folk gå ut. Och då sker det helt andra saker. Dramatiska och obehagliga på kyrkbanken. Men det lämnar vi där här. För nu är det inte. Nu är det intermezzo ur Diego Mascagnis Cavalleria Rusticana. Och det skulle inte förvåna mig att när ni hör musiken och känner igen melodin där i mitten, så blir ni nästan tvungna